Så prøv lige at høre her. Den anden halvleg, den fortæller lige præcis alt. Den siger lige præcis alt om jer og den her gruppe. Jeg er pisse stolt af jer. Moment, om man kan säga så, det är allt jobb jag har gjort sedan jag var liten med min pappa. Det är därför jag är här nu. Det har varit en lång resa om jag ska vara ärlig. Jag heter Rooney Bardagji. I identificerer jo på et tidspunkt, at Rooney er skiftet fra Rødby til Malmø, og vi følger jo alle de største talenter i de nordiske lande, inklusive Danmark, og har jo en klar strategi om, at FC København skal hente nordiske spillere med potentiale til at repræsentere vores første hold i europæisk fodbold. Her har vi at gøre med en spiller, som vi meget tidligt har identificeret som værende et toptalent, men vi har også at gøre med en spiller og en familie, og nu taler vi meget om det med mindset, som hele tiden søger de optimale ting for hans udvikling, for Rooneys udvikling. Og derfor så var det ikke kun os, som identificerede ham, det var også dem som familie, som identificerede os som den bedste spilleruddannelse for ham. Det er lidt højere niveau i Danmark, og hver lag man møter, og sådan, det er dygtige lag. Jag kom till FCK för att jag kände att jag måste utvecklas mer. Det var vissa grejer som jag behövde utveckla och det var därför jag också flyttade till FCK. Det är en fantastisk klubb också. Och dessa grejer, jag lär mig varje dag nya grejer och jag bara bygger på. Det är mycket med press och sånt. Man läser mycket om det och sånt. Och jag har känt att jag har utvecklats mer på den delen. Alltså pressspelet och hur man ska pressa som lag och sånt. Det var inte så mycket här i Sverige. Och det är skillnaden varit bara att tempot och alltså svårighetsgraden har varit, alltså gått upp nu, men jag har vant mig till det och nu, det, nu man vill man bara tänka framåt, du vet, så här. Man vill ännu högre. Hej, hej. Hej mamma. Allt bra? Normalt, nej. Ja, allt bra. Så det här vi sitter och äter, vad kallar man vardagsrummet, tror jag. Eller vardagsrummet här, det här är köket. And here is me and my brother's room. I don't have so much here. This is, I just sleep. I get my recovery, my rest. Here's the kitchen. My mom's area. She likes to spend time here. Min mamma, hon behöver inte, du vet, trötta ut sig själv. Hon lagar inte detta, så det finns en restaurang där de fixar allt, du vet. Så, vi bara går där, köper det färdigt, 10-15 stycken och sen det är bra. Because I'm working sometimes three shift. I'm working at night, in the afternoon, in the morning. So I prepare everything before. So when we come home, we don't need anything. Everything is ready for us. So här vi sitter, kollar TV, fotboll såklart. Alltid det fotboll som så. Jag kom hem så var detta uppe, du vet, det går runt och runt hela tiden. Som sagt, jag gillar Messi också, så jag lär mig alltid nya grejer från honom. Så. Och den här videon till exempel har jag sett kanske 1000 gånger, så det var jag bara repeterar om det. Jag har alltid försökt samma spelstil lite så här, så jag lär mig alltid av honom. Och ja, så det är bara det. Der er jo rigtig mange spillere, som i en ung alder har nogle exceptionelle færdigheder. Så det, som er helt afgørende, og det, som er forskellen på dem, som går igennem, og dem, som ikke går igennem, det ligger jo nede i de mentale parametre. Han er ekstremt dedikeret, og det betyder også, at han arbejder hårdt. Altså,
både uden for banen med de tiltag, der er uden for banen omkring ham, men også på banen både i træning, men også efter træning, så er han oftest en af dem, der bliver hængende efter. Det der drive for at være den bedste og vise, hvor dygtig jeg er, det er sjældent, man kommer omkring det, synes jeg, når man ser på sådan en spiller i den aldersgruppe. Altså fodbolden, det har bare altid været nummer et for mig, og det er det enda jeg kender til, det enda jeg vil gøre. Og min indstilling det er bare, at altså, jeg skal bare fokusere, du ved. Altså det andre med kompisar og sånt, det er ikke noget, som jeg tycker er roligt. Jeg tycker ikke, det er roligt så mycket at gå ud, så... Du måste, som man säger på engelska, sacrifice. De som känner mig, de tycker också, ibland de skriver till mig, kom vi går ut, vi gör något, du vet. Och jag säger alltid till dem, jag är alltid upptagen, du vet. Och de bara, kom igen, varför, du vet. Men det är så, det är mitt liv, du vet, alltid upptagen. Just nu jag har inte tid, det är det som är problemet, jag har inte tid. Och ibland så känner jag att när jag tappar fokus så påverkar det mitt spel. Och det är därför det är då jag försöker hålla mig till en sak. Bara vara fokuserad. Och sen när jag har nått min dröm så kommer allt annat med kanske man kan gå ut lite ibland och man har mer tid. Och sen i framtiden kommer det bli bättre och du kommer ha det skönt och sen kommer hem, du har en familj kanske. Alltså då är det mycket bättre liv, du vet. Så. Och jag tycker inte det är tråkigt eller jobbigt, du vet. Det är roligt, du vet. Jag vill bli bättre varje dag på fotboll, så och jag blir bara glad när jag ser mig själv utvecklas och att jag blir bättre, så det. Så det sidste praktiske, den her side, så skal Nati komme i boksen. Rooney, du er angriber i dag, du skal også komme i boksen. Tag kæmpe stort ansvar på dødeboldene. Det kan afgøre kampe, det ved vi. Men I ved, hvad jeg altid siger. Hvis I ikke kommer med alt, hvad I har, så tager I titlen ligegyldigt. Kom så, boys. Når man er så ung, som han er, så er der også en masse skridt, man skal tage, specielt mentalt og taktisk. Det er klart, i forhold til sådan det der kæmpe drive, så er han måske sin egen største kritiker. Han kunne godt, hvis han lavede en fejl, så var han mega irriteret over, at han havde lavet den fejl. Og så brugte han rigtig meget tid på at måske slå sig selv oven i hovedet. Det er lidt hårdt sagt, men være efter sig selv på grund af den fejl. I stedet for at tænke på, okay, hvad er det næste aktion byder på, og hvad er det næste aktion byder på. Mine forventninger er højere end, altså, end alt andet. Det er det vigtigste for mig, eftersom, som sagt, jeg har et mål, og jeg har ikke nået det end.
Till exempel i skolan, när vi, på rasterna, när vi spelar fotboll med klassen mot andra klasser och så. Och jag hatade att förlora, du vet. Jag var alltid så här, jag ville vinna. Och om jag förlorade eller om någon... Alltså om jag inte bara presterar eller något i skolan, då jag blir arg, jag vet. Jag blir ledsen och så här. Så, och du vet, jag har alltid velat vara den, alltså, den bästa. Alltid vinna och alltid så här. Så, jag har alltid varit som jag är just nu. Och jag har aldrig ändrat på mig, jag har bara alltid varit så här. Men såklart också man blir äldre och så, man blir mognare och man tänker lite annorlunda och så, men jag har alltid varit så. En av de viktiga ting i förhållande till att gå från att vara en god ungdomsspelare till att vara en god seniorspelare, det är att du evner både att adaptera till det nästa nivå självklart, och i den adaptation där ligger ju också det att det är någon där ger dig något coaching, något feedback som du ska evna omsätta till en adfärd på banan. Jag bara försöker spela mitt eget spel och jag blir glad när jag spelar bra såklart, så som jag vill, och då det är det som gör mig lycklig, du vet. Spelar jag dåligt, det gör inget, du vet. Jag lär mig från det och sånt, och som sagt, jag har höga förväntningar på mig själv, och jag tror det är bra att jag har det, eftersom det gör att jag vill utvecklas mer, och det är det också som gör att jag utvecklas, det är att jag har höga förväntningar på mig själv. Det er jo sådan en hård, fin balance, vi arbejder på i forhold til, at han kan nogle ting, som ikke særlig mange spillere kan. Og det må vi jo ikke tage fra ham. Det skal vi jo lære ham at bruge på et højere niveau. Og hvordan han så kommer til det, det er jo så den proces, vi er med ham i nu. Som i højere grad er et sådan samarbejde mellem os og ham, end mere end det er os, der fortæller ham noget. Fordi det er rigtig vigtigt at have ham med i det her, fordi at han skal også kunne føle, at han kan være sig selv. Fordi når han kan være sig selv, og han kan få lov til at være den bedste udgave af sig selv, så er det der, vi ser de der ting der, som ikke så mange andre fodboldspillere kan. Såklart jeg spiller, for jeg gillar det også, men altså, en stor del af det også er, jeg vil gøre min familie glad også, for de har gått igenom väldigt mycket och de har alltid varit med mig, stöttat mig och haft det också jobbigt. Som min pappa, han kör mig varje dag, min lillebror och så här. Sen när jag lyckas, då vet jag att min pappa, han känner sig, han är nu bekväm och jag kan hjälpa min familj också. Vi är alltid alltså, bakom honom, du vet, stötta honom och vi säger, vi är bakom dig, gör vad du skulle göra. Även om jag jobbar natt så jag vaknar så tidigt och fixar som han skulle äta. Och plus om jag ska jobba på natten så jag fixar allt rätter till honom, till lunchen, till middag, så han behöver inte tänka oj, vad jag måste göra, alltså, eller vad jag ska äta. Så allt klart till honom. Så det, ja, det, jag gör allt för honom. Jag älskar honom så mycket. Ja. Hey, my brother is here. Hey, Ryan. Hi. Hi, Ryan. What's up? All bro? Yeah. Come. Now he's a... he's a bit shy. He's a shy guy, you know, so... He was cool, huh? They're bro. Yeah. They're bro. Han är 4 år yngre än mig, så han är 11. Och han spelar nu också i KB Talent. Så de är inte FCK än, men KB Talent, det är samma. Och som jag sa, så han får bara kämpa hårt. Bara ta det på allvar, seriöst, träna hårt. Och sen kanske också komma upp på FCK. Så blir det lite mer riktigt, du vet. Så måste han kanske vidare sen. Vi får se, vi får hoppas. Jag hoppas. Vem är bäst, är det dig eller Rune? Aj. I've been on the road, I've been doing shows. Now we eating steak, remember sleeping on the floor. We're stealing at the gas station when the time's cold. In the kitchen, hostel, trying to flip it off the stove. Rocking fake J's, praying that nobody know. Watch them take my dog away, it was way too hard to stay composed. Fight to see the light of day, all this blood on my clothes. I was tired every day. Min pappa har också såklart en dröm, och det har min mamma också. Jag vill såklart att de ska nå det sen. Det är det viktigaste för mig.